Tjenare och hej! Vi tittar på live-shoppingkonsulten tillsammans med Spri och Jonny. Vi gör ett antal avsnitt om och kring varför live-shopping och live-sessioner är så bra. Nu har vi kommit till question and answers. Från faktiska prospect, kunder, befintliga kunder och företag som vi har kontakt med som inte är kunder ännu. Så vi kör dem, vi bränner av dem, jag sätter Jonny på pottan för han har inte en aning om vilka frågor som kommer att komma nu faktiskt. Det ska bli skoj. Det är en av de få gångerna nu som vi inte har haft ett manus. Så jag kör. Kör. Är det inte ganska svårt att komma igång tekniskt jobbet? Det tar tid. Nej, det är det inte. En normal opsætning, når du har en webshop, eller du ingen webshop har, då vill vi, hvis du ringer på formiddagen, så vill vi have dig klar til at gå live på kvällen. Okay. Så snabbt kan vi göra det. En vanlig opsætning vil ta en halv time til 40 minuter. Okej. Så det är så pass? Det är så pass. Okej. Ja, det är ju fantastiskt bra. Några kunder, så de har inte råd, de tycker det är för dyrt. Ja, det hör vi också ofta, att folk tror det är väldigt dyrt. Och de säger inte att de vet, utan de tror, de har en bild av att det är dyrt. Och ren teknik och allt det här, det vill säga för några tusenlappar, så är det igång. Ja, några 1000 kronor. Jag skulle våga påstå och säga att man kanske till och med bara går plus minus noll direkt efter första, så har du redan börjat tjäna pengar. Du har investeringen, om man nu får kalla det investering, den är betald efter första sändningen. Ja, nu är det inte bara om vad du säljer, fordi att, som vi pratade om i tidigare avsnitt också, värdien i att få ditt brand ut till alla de här tittare som tittar med. Även om du inte säljer någonting, så kan det öka trafiken i butiken. Ja, för första gången du går live, så är det kanske också nytt för dem, der tittar med på din live. Absolut. Och den kanske tycker det är jättebra erbjudande, jag kommer till butiken imorgon istället. Och det behöver inte vara att syftet med en live shopping eller live-session behöver inte vara att sälja direkt via en shop. Det kan ju vara att skapa trafik till en butik. Som de nämnt tidigare via ett case som var normal. De sålde ju ingenting. De skapade bara trafik till sin butik. Vi kan nämna ett svenskt case som är på vår hemsida också på Spri.io som är Room 101 här i Sverige. Ja. En fysisk butik. Sara heter ägaren. Och da jag kontaktade Sara, där var hon faktiskt otroligt skeptisk. Ja. Och hon har sen berättat att hon var skeptisk, fordi hon faktiskt inte visste om bolaget skulle finnas kvar. Ja. Det gick inte superbra, om vi ska vara helt ärliga. Men efter live-shopping så är det så blomstrat väldigt bra. Och hon har valt nu att stänga butiken en dag för bara att göra live-shopping. För som hon säger, det tjänar fler pengar på att gå live än på att ha butiken uppe. Så det finns också, den case där ligger på hemsidan och det är bara att gå in och läsa. Fantastiskt. Så bra jobbat Sara. Ja. Vi har faktiskt diskuterat det här i ett annat program tidigare. Men är det verkligen för alla företag det här, alla branscher? Ja, varför inte? Så länge man har någonting att man vill ut med sin publik, varför inte göra det live? Varför ska det vänta till det är 2, 3 eller 4 dagar gammalt? I dagsläget, den värld vi lever i, allting går fruktansvärt snabbt. Vi tog senare som 2 gamla gubbar ibland, eller hur? Ja. Allting går så fort. Men på de sociala medier, 1 dag, 2 dagar, det är gammel content. Så tänk dig, hvis du ska till att göra tidningsreklam och allt det här. Jag har en lapp ute på min dörr, där det står ingen reklam tack. Så din tidningsreklam, du spenderar mycket tid, mycket pengar, den kommer aldrig att bli sedd av mig. Men online content som är just nu, just här, där har den generation der växt upp nu, generation X, generation Y, de växte upp med en iPhone i handen, de växte upp med en tablet. Så de kan alla de här saker, och det ska gå fort, och det ska vara något der händer nu vi pratar om. Instant gratification. Ingenting der hände förra veckan. Det är gammalt. Ja, det är spännande. Vem tittar? Det beror lite på vem som gör content. Och det säger sig själv att hvis du är ett bolag som säljer underkläder till kvinnor, så är det nog mest kvinnor som tittar på det. Och hvis du säljer till exempel, vi hade ett bolag som sålde griller, och det var mest hänvist hela sektionen ständigt upp till killar, äldre grabbar som du och jag. Och det var också dem der tittade. Men det bra är ju att efter ditt show, där ser du ju rent faktiskt, du har ju statistikerna, att du kan titta på vem tittade med.
Og af dem, der tittar med, hur många följer oss på de sociala medier i dagsläget. Ja. Men folk bliver väldigt förvånade, fordi at jeg har bolag också, hvad säger, mine kunder er for gamle, det er mest pensionister. Ja. Dem tittar också, för dem har Facebook och Instagram för att kommunicera med barnbarnen. Det är en fråga faktiskt också som vi har fått, och det är det här att ja, men ni är ju mot Meta och det är Facebook och Instagram, men mina kunder är inte Facebook-kunder, för jag har inte så gamla kunder. Ja, dem har Facebook. Og det ses jo på både på shows, vi ser jo bestillingslister, og det er også ældre personer, hvor man ser så, som har tablet ind der. Ja. Så det skal man ikke være så ræd for. Jeg tror ofte mange kunder, de har forudbestemt selv, uden at have nogle datagrundlag for det, hur det kommer at gå, eller om deres kunder fungerer længe. Ja. Giv det en chans. Exakt. Ge det en chans. Och det är det vi hjälper till med också. Man ska, för startsträckan är ju väldigt kort. Ja, precis. Det är inte så många pucklar att ta sig över. Nej, och folk bliver väldigt förvånade både over feedbacken, de får fra deres kunder, men også effekten, det har. Ja. Du ser jo også, hvor der antallet af folk, der følger dem på sociale medier, den øger. Hver eneste gang, de går live, så er der flere og flere, der øger det. Just det. Og folk lægger jo retten op content i dag. Folk lægger op jättemycket billeder, jättemycket reels, men ikke så mycket titter på dem, for folk følger det ikke. Nej. Men via din live shopping, og via at du kommer ud med engagement, og du får algoritmerne til at jobbe over dig, der bliver det content, du retten skriver i dagslægget. Det bliver set af flere. Exakt. Og det, du bliver set af flere, det kan du gøre salgsbart med vores teknologi också. Ja, precis. Ja, men det är bra. Fler frågor. Vilka är de största benefitsen med att arbeta med en live-session och en live-shopping om vi inte pratar ökad försäljning? Ja. Vi struntar i försäljningen. Och sen så sa vi så att vi skippar branding också, för det är någon som kommer att säga jag kan inte köpa mjölk för mitt ökade varumärkesvärde. Nej, okej, men det är inte direkt försäljning och det är inte varumärkesvärde. Finns det någon andra benefits med att göra en live-shopping? Vi pratade lidt om det før. Har du fysisk butik, så øger det jo trafikken i butikken. Både dem, der har købt på live-shopping-show, de kommer jo ofte ned. Har jeg købt horten på showet, så går jeg ned for at hente min horte. Ja. Og der kan personalet jo, de er jo trænet og udbildet i årsager. Så jeg går derfra med bukser og ræb, råbet eller hør. Så det er jo en lovkendende frugt, når man siger så. Men det er også det her community med loyalitet, og det underskatter folk frygtansvært, hvordan at folk de bygger community og kommer ud og hitter lookalike customers, som dem de har retten, som de kan få flere af. Og det er de kunder, du ser, der hopper hver måned i din butik. Det er de kunder, som er ambassadører for dig. Når du frågar mig, hvor du købte en horte, det er det her underborde bolag, som lad mig berette om det. Jeg ikke hitter det her. Altså, det er word of mouth. For 10 år siden, for 10 år siden, når jeg gik ind i en butik, jeg havde ingen aning, hvad hed det Egon, hvem det var. Men i dagslæget, når jeg går ind i min favoritbutik, jeg ved, hvad Egon hedder, jeg ved, hvor hun var på semester, jeg ved, hvad vornerne hedder. Hun har bydet på sig selv, og det har skabt en form af tillid ved mig, men det har også skabt en form af loyalitet. At fordi jeg kender hende, så er det min butik, det er der, jeg handler mine kläder. Så det är också en stor effekt. Och sen så, om jag får lägga till, eftersom vi har arbetat med den här typen av plattform tidigare också, så blir det att det är autentiskt. Du ser faktiskt precis ägaren eller vem det nu är som arbetar. Du vet att det finns en fysisk person bakom. Du vet att det är äkta. Kör man det live, så det går liksom inte att fuska till det. Så jag tycker att det är en viktig grej. Alltså någon gång när man köper på nätet nu, inget fel i det, men så vet man inte riktigt var det kommer ifrån, när det kommer det från Alibaba eller någon annan stor shop ifrån Asien. Här får du en connection lite mer. Og specielt i de her tider, hvor der er så mycket AI-generated content der ytter, så er det ligesom, det er skønt at se en person og få den här personliga kontakt med människor. Ja. Det är ju någonting som vi är efter. Ja, det är bra. Sen har jag fått en fråga. Och det här är ju, för det här är ju ingen trend. Utan det är någonting som kommer vara bestående. Men vilka är trenderna inom live-shopping? Finns det några trender till det här? Vad ser man komma? Man ser ganska mycket. För det första så vill vi slå den här myten ned med, att
Live-shopping, det var en trend under pandemien. Ja. Pandemien har været slut i flere år, og live-shopping, det bare vækser og vækser. Ja. Der bliver udviklet mere teknik end nogensinde. Der kommer flere bolag op, der er flere foretag, som tager til sig live-shopping. Ja. Dem, der er gået i gang med live-shopping, de fortsætter med live-shopping. Ergo måste det jo fungere, ellers er det jo slutet också. Och tekniska fördelarna är ju också så, för jag vet att det är någon tidigare i andra sektioner som har frågat en dansk och en skåning som försöker tala okej svenska. Kan man få sändningarna textade? Den tekniska framfarten går ju starkt, så att snart kan man väl till och med få det också. Ja, ingen problem. Du kan ju sätta en AI-generator till som sätter en text in på, som vill vara 15 sekunder, mellan 5 och 15 sekunder efterfølgende. Ja. Men det är så en sak. Det vi ser i trender, för att vända tillbaka till din fråga, det är att under pandemin, där såg vi live-shopping-showene, det var mycket fokuseret på salg. Og mange show, de lignede hverandre, og mange bolag, de gjorde samme show igen, og man kan sige det så. Du så et show for et bolag eller et andet bolag, det var likadant. Ja. Og det man ser trenden om nu, det er, at bolag forsøger at distancere sig selv for, hvad de andre gør. Okay. Og showsen i stedet for både at være salgsdriven, så er det også underholdningsværdigt i showsene, kommer og går. Vi ser flere og flere bolag, som kører med underholdende klip ind i deres script, som de har. Vi ser, at der er mere og mere underholdningsværdigt går op, og det fatter man jo, fordi du tævler imod tv, du tævler imod streamingtjenester, du tævler imod alle ting, som hænder med Facebook og Instagram, hvor normalvis, der scroller man jo bare forbi. Du stopper på en billede 2-3 sekunder, eller her, hvor en gennemsnitlig C10 kan være 20 eller 25 minutter på et live-shopping show. Så det her med at holde folk inde har vi set trenden til, at jamen, det er underholdningsværdigt, der skal være der. Tittar du på en tv-kanal, hvor inte är underhållningsvärdet på show du tittar, så går folk vidare där också. Så det är ju en bra trend. Sen har jag en annan fråga som jag har fått till mig tidigare. Alltså influencers och folk som är liksom publika på annat sätt. Är det något bra att jobba med? Jag vet att det kanske är svårt att svara på, men det är en fråga jag har fått i alla fall. Så att, det är inte någon, der er ikke noget svart-hvidt svar på den fråga, fordi som med alt andet med live, at du gør nogle ting og har succes med det, det betyder ikke, at jeg kommer og har succes med det heller. Man skal ligesom hitte sit eget sæt og gøre det på. Ja. Det, der jo er bra ved influencers ofte, det er, at på grund af vores software ved Spree, der kan vi multistream. Exakt. Så det vil sige, den live show, jeg gør, kan jeg lægge ud på dig som er influencer. Jeg kan lægge det ud på din site, på Instagram og Facebook, og det gør, at dem følgerne, du har, den vil jeg få tilgang til. Ja. Så det är lite som att köpa in sig till en ny publik, om man kan säga det. Om man har ett samarbete. Ja. Och det är bra. För jag har en annan fråga. Kan man synas på flera plattformar samtidigt? Låt oss säga att jag streamar på min sajt, men så vill jag synas på Instagram och jag vill synas på Facebook samtidigt. Ja. 3 ställen. Oavsett var man går in så vill jag att man ska se min show. Båda 3. Ja, Som jeg så, vi kan multistream. Vi er et af de enkelte tools, som kan lægge samme stream på din website, på din Instagram og din Facebook. Men vi kan multistream den samme til infinity antal Facebook og Instagram sider, som vi kan connecte med. Så jobber du med en influencer, så er vi altså på din Facebook, din Instagram og din website. Influencerens Facebook og influencerens website også. Har du så et bolag, der i flere lænder, så kan vi tage de her 5 stream til Sverige, Norge, Finland, Estland, hvor end du ses. Så samme stream kan vi lægge ud på lige hvilke platformer, som du behager. Det er ingen problem. Du skal bare se til, at du har bra internet connection. Ja. Det är ett tip för proffen. Precis, men det förutsätter det. Det förutsätter, ja, precis. Så att, men det var väl, jag tänker att det är väl de ganska mest vanligt förekommande frågorna. Så att ja, jag tänkte, har folk fler frågor så är det väl bara att ringa till oss. Jag skulle komma till det. Och är man nu mer nyfiken på vad det nu må vara i form av specifik kostnad, hur lång tid tar det, vem, bla bla, så kontakta oss. Vi kommer givetvis att ha våra kontaktuppgifter längst ner i flödena så man kan klicka och ta sig in till oss och ställa frågor eller ta ett första kostnadsfria möte för att se om vi ska hitta någon gemensam aktivitet. Så att tack för att ni tittade på de här Q&As och ha det så gott. Hej hej! Hej hej!